5, 4, 3, 2, 1. Här kommer det bra. Jag känner det. Det kommer det. Det tror jag. HP. Jesus. Jag kan ta första. Ja, just den kommer gå som jag sa. Jag kan ta nästa på delay. We are vastly outnumbered mortals. The Forsworn have cut a swath through most of our forces. Vanquish their rear guard while I confront devils. Go in service. We are vastly outnumbered mortals. The Forsworn have cut a swath through most of our forces. Vanquish their rear guard while I confront devils. Go in service. Man måste gå efter. Yep. Hatar vi här inne. Jag tror jag gick in i alla som fanns. Gud, man ser någonting här. Jag hatar det här taket. Healern död. Yep. Jag är livrädd för den där Dark Clash. Ja, men satan. Jag tar nästa. Jag kan ta nästa. Okej, ta den du. Jag tar. Kör du. Ta den där efter. Stunna där bara så att vi slipper bry oss. Alltså det där är ju bara... Den som får den, den är ju typ död. Om man ja, inte har någon CD. Ja. Eller någon cool av redan. Hallå, kan jag flyga? You were the paragon of loyalty, devils. And yet all this time it was you who led the Forsworn. Your blind adherence to the path would have doomed us all. You left me no choice but to oppose. Forsworn, see that the mortals do not interfere. Jag kan ta nästa på Goliathen. Han kommer nu. Jesus. Ja, tog den. Stunnar han med Dark Lash. Ja, bra. Jävlar. Den är död nu, jag tar nästa på Goliath. Ja, ja nästa om det blir jag. Död nu så. Nej, men, det här gick ju extremt jävla smärtfritt. Ja, hittills ja. Ja då. Nästa steg. Nej, ofta jag stod i den där. Så,
väntar med mina sedel, eller jag väntar på mina sedel, inte med. Mm. Ja, men jag har ingenting nu på mig. Ja, nu har jag. Oj, på mig. Nej. Oh my god. Tack för follow. Oh Jesus, hans fucking OP. Jo. Den här gör ju så jävla ont. Jag tycker att det här är den värsta att tanka faktiskt här. Du, jag kan förstå det. Så jävla snabbt här är det. Den här jävla fronten hon gör, den är ju hemsk. Ja, den är hemsk. Och så ska man ha den jävla linjen emellan då. Ja. Och så den här. Snyggt. En minut, 45 sekunder. Höger. Yes. Jag är beredd med en AOE stund så fort de kommer ihop lite. Där. Så fort han hoppar kommer jag dra ring. Ser det så här. Gör det, då väntar jag med mina då till. Sen. Undrar man tar det här och går till höger sen, eller? Ja, jag vet inte. Jag poppar fan konos nu då. Vad har hälften? Jag fick inte en enda proc där. Kom igen, flyg. Tack. Listen to reason, devils. The Kyrian must stand united. Not so long as you command. The Forsworn will forge a new path for Bastion. Monk, Mage, Skull, Mipala, X. Ja. Då börjar du Monk. Jajamän. Monk first. Jag är andra på X då, då. Ja, oh, han hade inte hoppat in. För helvete, varför tar han den så jävla sent? Nu tryckte jag också för jag tänkte att han kommer inte ta den. Jesus. Ja, jag har ju inget till det där, för helvete. Nej. Oh, Jesus. Pissed. Det där var mitt jävla fel. Han tog den, alltså han tog den sista jävla millisekunden när jag varit livrädd. Jag tänkte han kommer inte ta den. Han kommer inte ta den. Jag tänkte jag ska fan vänta med allt tills jag att de säger.
to release it on. Jag ska inte ta. Nej, jag ska ta första, men jag ska vänta ut den som agen hinner komma. Mage tog inte. Jag kommer ta mig igen. Jag drar halvsedes på den här. Gör det. Ja. Nej, det är ingen jättehöjdare, men samtidigt känns det som att den här sidan är, alltså den här veckan, lite lättare ändå. Ingen jättehöjdare att ta den här sidan? Ja. Mm. Alltså den där dubbelpack med Goliath är ju inte jätterolig. Nej, den är inte det rolig. Går ju, men då måste man ha jävligt uppstyrt vem fan som interrupter vad. Och när... Jo, men det är det. Och det är klart det är svårare med pugs, ja. Såklart. Men den andra sidan är ju svindryg för tanksen den här veckan. Mm. Jag poppar på det här packet. Det här är ett spännande pack också. Mm. Jag drar sedels på de här. Ja. Så fort han är nere så drar jag en stund. Om inte alla drar samtidigt. Där. Snyggt. Jag kollar, jag väntar ut med Goliathen så ser jag. Du tar nästa på Goliath. Jajamän. Oh, scheisse, det gjorde ont. Det är Dark Lash alltså. Hålla Goliath så håller jag den jävla fågeln.
Jag är med. Så. It is dead. Halvstöder såhär. Japp. Ja, oh, det är inte jag, nej. Front oss från den där jäveln. Jajamän. Äcklig. Äcklig front då. Mm-hmm. Jävlar, det såg upp fan ingenting. Frontal. Ja, den död. Den är död. Men alltså, virvel och jävla. Stormy. Stop. CC marks. Ja. Vilka då? Dödskalle. Jag tar den blå. Inte dödskallen. Nej. Okej. Okay. Dog du? Ja. What? Av vad? Ja, aggro. Alltså hur lång CC tror han jag har? Han kunde väl ha rört. Vad är det? Han gjorde ju ingenting, han stod ju bara och tittade. Ja, ja. Tack för den. Televerket. Eller så kunde ju Mansion ha låtit mig se sig av den som var närmast. Jag kommer om 10 minuter. Mm. Ja, han ville öva det. I guess. This is where you meet your end. Vill han resetta den? Ja, jag vet inte varför han behövde resetta. Vi hade ju böckerna gått över. Så. Nu tar jag den där. Det blir jättebra. Ja, men nu är jag rädd att det ska bli samma igen. Att han inte ska röra dem. Akta fronten från dem där nu. Oj, oj. Jag fastnade där inne. Jag är snart igång.
höger. Tack. Fuck, nu råkar jag trycka på uppehållningen så är det där. Nej, jag har ju CDS för den här, men ni får poppa bossen. Aj! Samma härliga dygnsrytm som dig. Du, det kan nog vara så. Klockan är fan mycket, men det... Är man inte trött så är man inte. Så måste man ju ta vara på hela lördagen. Exakt. Det är ingen idé att gå och lägga sig ner. På hela och söndag morgon. Blir ju så jävla kort. Ja. Det är sällan man får uppleva söndag morgon. Ja. Yes. This is where you meet your end. You cannot match my alacrity. Beware. Back to frontal. Name it. Your demise. Oj, hoppade jag i den. You cannot match my alacrity. Beware. Snyggt. Nu tar vi den i farten när jag är. Ja. Kör den här. Yes. Nej, skip. Yeah, I got it. I got it. Because we must. Mortal burdens would only impede our sacred duty. Det hjälper inte att dricka något den här tiden heller. No. Det var det. Det var det. That's no way, snus nu. Ja, vi har mycket procent. Ja, det har vi. Den nya knockon var fantastiskt jävla god. Nej, nu pullar någon. Nej, nej nu är jag i combat också. För. Det var jävligt onödig time waste. Det var healen det där. Ja, så det här tar ju typ en kvart att flyga. Japp. Med kuken, alltså jag orkar inte. Kan du resa mig därifrån? Inte härifrån. Jeez. Han får ju resa. Det hade aldrig Röhre gjort, nej. Det vet jag. Men den här killen, han ville. Jaha.
Jag ska ta det här. Mm. Okej. Okay. Jag tar första där bara. Då har vi någon. Jag har den, jag har den. Alltså det är ju som en jävla flipper-spel det här. I know. Jag invisar eftersom jag inte har gjort det. Okej. Bubble, okay. Kommer dra CDs efter den här stacken. Okej, okay, han vill gå till hållet. Jag står bara bakom. Gör inget annat. Alltså nu får de ge sig. Jag gav den Leon Hans. 14 virvel in där. Alla i hela världen. Han går jävligt mycket fortare den här veckan än förra veckan. Ja men satan. Har vi nog med procent? Japp. Yep. I hope so. Det har vi, det har vi. Jaha, det är Bill och Bull. Rödhårig och... Fan, minns jag inte vad handen hette. Vad hette han? Konkelhunt, så heter det. Just. Wow. Det slog mig nu. Sorry. Jag drar halv CDs. Ja, jag har inte jättemycket. Men då är jag till nästa.
vad jag gör. Nu är de ju livsfarliga, om du flyger utanför kanten, då är det ju fan kört. Ja, eller om man flyger upp just då, sånt där på backen är det skitgången. Mm. Just det, du kan ju typ bubbla för att bli av med staxen, va? Mm. Hunters kan ju feign detta för att bli av med staxen. Kan de feign detta? Yes. Really? Då blir av med staxen, japp. Yep. Jag drar halvstedet så att de drar vingar på sista. Oj, den där kändes inte trevlig att stå bredvid. Nej. Står jag dåligt? Nu kommer den. Nej, det var fan bra här. Japp. Yep. Där står vi inte bra med den där i alla fall. Nu kommer han rakt igen. Jag åker rätt i. Men den där står, ja, vi står jättebra här. Vi står jättebra. Så länge vi har en bit kvar. Ja, men alltså seriöst. Ge dig. Ja, här står vi också bra. Väldigt, väldigt, väldigt bra. Väldigt bra. Det gillar jag dock inte. Ja, du hamnade lite konstigt. Mm. Snyggt! Sista rackaren. Alltså vi har fan lite tid alltså. Ja? Jupp. Kör, kör. Ut B. Hoppas se CDs. Det var dumt. Jag vet. Åh, det är ett jävla spjut där också. Japp. Yep. Åh, oh, Jesus Christ. Jag vet inte riktigt, men han är nere nu. Inget mer BL för er, hör du. Nu ska vi inte bli arga här och nu, akta, akta, akta. Jajamän, jajamän. Nej, nu ska vi fan inte bli arga här. Jag har det, jag har det. Du BL, punkt slut. Men helt flera gånger samtidigt. Akta tank, tack. Snyggt nu. Mata, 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 mata. Gör man den här på 3 minuter? Ja, det kan vi. Så jävla dryg den här tycker jag. Mm. Vad är det för att fasa snabbt? Kom se, kom se. Åh, oh, Jesus, jaha. Kommer dra CDs på andra fas. Mm. Fasa. Men de där vid 60 någonting. Nej, 69. Kom igen. The winds howl in rage. Okej,
Hit it. Last one. Last one. Top. Fruit. Fruit. Kan du dö? Det var en snabb fasning i alla fall. Jag måste sticka hit direkt. Jag kan ta den redan. Kom igen nu. Nu har hon fett lite HP kvar. Patchen om där hon går ner. 20 sekunder. 20 jävla sekunder. Ja, ja. Jag får trycka på alla knappar som finns på hela tempoet. Tio sek. Vi har den, vi har den. Det är inte ens när... Jag har hjärtklappning. Hon är död. Oh my god, good job. Alltså de där fuck-upsen där, när vi dog. Och jag dog två gånger. Fy fan vad låg DPS overall vi hade på grund utav. GG, well played. Thank you. GG. And yet.